Det är inte bara nya produkter som Samsung visar upp under CES-mässan här, utan även en hel del koncept på prylar som kan komma och dyka upp i framtida modeller. Så här har de tagit fram en plasma och en LCD-skärm som klarar av pekinmatning helt enkelt. Vilket de visar upp här genom att helt enkelt rita på skärmen. Och det är som sagt ett ganska tidigt konceptstadie, så det är inte lika enkelt som en pekskärmstelefon eller till exempel Microsoft Surface. Men det visar ändå ett nytt sätt att använda tvn som kan komma in i hela det här med smarta tv-apparater som är det stora på CES-mässan i år. Så i framtiden kanske vi använder tvn som en post-it-tavla eller en rittavla för barnen hemma i vardagsrummet också.